Hejsan! Glad söndag allihopa. Hoppas ni tar tillfället i akt och prisa Gud. Jag tänkte berätta för er varför Sverigedemokraterna är rasister. Det är ju inte liksom en hemlighet som behöver avslöjas med rasistiska skandaler och så vidare. Det är ju rätt så uppenbart, men det förtjänar att påminnas om. Därför att fler och fler börjar liksom glida åt att beskriva dem som bara främlingsfientliga eller bara högerpopulistiska eller nej, men de var rasister förut men de är inte rasister längre och så vidare. Jag och Stefan Svärd håller nu på sluttampen och gör klart vårt manus till boken Jesus var också flykting som kommer 8 april på XP Media. Och där tar vi upp detta för att många kristna, märker vi, lutar åt Sverigedemokraterna och tycker ja, men de är ju, står för kristna värderingar och så vidare. Och vi vill förklara varför så inte fallet. Nå, jag har skrivit en text som heter Varför Jesus inte är sverigedemokrat, som är typ så här referens åt Stefan, för han är den som sätter sig in i det ännu mer. Så den här texten kommer inte komma i boken i sin nuvarande form. Så jag kommer nog publicera den någon gång. Men jag tänkte redan nu läsa upp några grejer som jag här har funnit. I videon blir det svårt att referera. Jag har typ, 40 noter och sånt där. Ja, precis. Så det får ni vänta tills någon annan gång när jag lägger upp artikeln någonstans. Men jag tänkte bara läsa upp för att det är viktigt att påminna sig om varför SD är rasister. Okej. Nazisternas nya lekstuga. Sverigedemokraterna bildades den 6 februari 1988 i en lägenhet i Stockholm av ett gäng som tidigare varit aktiva i grupper som Nazistiska Nordiska Rikspartiet, Nysvenska Rörelsen och Bevara Sverige Svenskt. Den före detta nazisten Anders Klarström valdes till ordförande. 4 år tidigare hade han ringt till underhållaren Hagge Geijert och sagt: vi ska bränna dig, ditt judesvin. Vi ska komma och döda dig. Något han dömdes till dagsböter för. Asatroende Leif Eriksson, som hade varit kassör i Bevara Sverige Svenskt och styrelseledamot i Sverigepartiet, valdes till talesperson för det nybildade SD och grundade tidningen Sverige-Kuriren. 2 veckor senare bildades SDs första lokalavdelning i Malmö av människor som varit aktiva i nazistiska grupper såsom Svensk Socialistisk Samling, Nordiska Rikspartiet, Vitt Ariskt Motstånd och BSS, alltså Bevara Sverige Svenskt. Gustav Ekström hade bevakats av Säpo sedan 1940, då han betraktades som en av Sveriges farligaste nazister och potentiella landsförrädare. Han tjänstgjorde i SS under senare halvan av andra världskriget för att bekämpa världsjudendomen, och efter krigsslutet hade han kontakt med tyska nazister i flera år. Han var med på SD Malmös konstituerande årsmöte och valdes till revisor. Gösta Bergqvist hade varit aktiv i SSS, som först hette Nationalsocialistiska Arbetarpartiet under 40-talet, och hade han varit aktiv där, och han hade även kontinuerlig kontakt med tyska nazister under decennierna som följde. Han valdes till sekreterare på mötet och blev sedermera föreningskonsult för SD Malmö. Bosse Schön, som gett ut boken Hitlers svenska SS-soldater, berättar att han året efter Malmömötet, alltså 1989, träffade Bergqvist på en hemlig SS-träff i Tyskland, där Bergqvist skröt över att han var en av de sista i Sverige som bar nazistuniform offentligt i maj 1945, när han sålde en nationalsocialistisk tidning på Stureplan i Stockholm. Andra fascister och nazister som ingick i det tidiga SD var Sven Davidsson, BSS första ordförande, och Reine Wikström, tidigare aktiv i Nordiska Rikspartiet. Nästan hela ledningen för SDs ungdomsförbund var också medlemmar i Stockholms unga nationalsocialister. Och dess första ordförande, Robert Westerlund, kom att starta den nazistiska hemsidan Info 14. Han och Niklas Irberger, som satt i SDs partistyrelse, gick med en skarpladdad granat på Gudrun Schymans 1 maj-tal 1993. Expo uppskattar att mer än 60% av ledamöterna i SDs partistyrelse mellan 1989 och 1995 hade kopplingar till nazistiska grupper före, under eller efter sina uppdrag där. Partiets torgmöten kännetecknades ofta av berusade, uniformbeklädda skinheads som hejlade och ropade nazistiska slagord.
1995 tog Mikael Jansson över partiledarskapet från Anders Klarström. Han förbjöd uniformer, bomberjackor och alkohol på mötena på torgen, men uteslöt bara några få nazister ur partiet. Idéerna och politiken var på det stora hela detsamma som under nazitiden. Mycket mer nationalism och mycket mindre invandring. Åkesson och den etniska homogeniteten. Jimmy Åkesson sa 2007: politiken har kanske inte förändrats jättemycket i grunden, utan däremot så har vi förtydligat vissa bitar i vårt program. Ska man titta på de partiprogram som har tagits fram genom åren, så skulle jag säga att det första partiprogrammet som togs fram i slutet av 80-talet någon gång mest påminner om det som vi faktiskt har idag. Slutcitat. SDs partiprogram sa 1989 till 1995, citat: vi tror att en etniskt och kulturellt homogen nation har större förutsättningar för en fredlig och demokratisk utveckling än en mångkulturell heterogen statsbildning, slutcitat. 1996 togs demokratiskt bort, men i övrigt var formuleringen intakt, inklusive talet om etnisk homogenitet. Principprogrammen 2003 och 2005 omformulerade till, citat: den viktigaste faktorn i ett tryggt, harmoniskt och solidariskt samhälle är den gemensamma identiteten, vilket i sin tur förutsätter en hög grad av etnisk och kulturell likhet bland befolkningen. Slutcitat. Det var först principprogrammet 2011 som slutade tala om etnicitet och istället skrev, citat: gemensam nationell och kulturell identitet, slutcitat. Principprogrammet 2011 introducerade dock termen nedärvd essens för att beskriva vikten av biologiska egenskaper. Citat: miljön har visserligen en stor betydelse för individens utveckling och samspelar ofta med det biologiska arvet och den fria viljan. Det finns dock också en nedärvd essens hos varje människa som man inte kan undertrycka i hur hög utsträckning som helst utan att det får konsekvenser. Slutcitat. 1989 års partiprogram skrev att Sverige huvudsakligen ska ta emot invandrare av, citat, europeisk härkomst, då europeerna är de som bäst etniskt och kulturellt kan smälta in i det svenska samhället, slutcitat. 1994 begränsades detta till nordeuropeisk härkomst. 1996 ändrar man sig och skrev, citat: Sverigedemokraterna ville stoppa all invandring av människor som har sitt ursprung utanför den västerländska kulturkretsen, slutcitat. 1999 talar man om stor restriktivitet angående invandrare av utomeuropeisk bakgrund. Och 2003, 2005 och 2011 har man istället talat om avlägsna länder. Jimmy Åkesson skrev 1997 som aktiv i SD Sölvesborg, citat: vi är däremot övertygade om att ett kulturellt homogen samhälle har bättre förutsättningar att genomgå en fredlig och demokratisk utveckling än en etnisk heterogen statsbildning, slutcitat. Han kallar dem som flytt från Balkankrigen för en halv miljon etniska främlingar i samma text. Och han skrev en insändare till Sölvesborgs-Posten samma år, citat: massinvandringen har omdanat ett etniskt homogent Sverige till ett mångkulturellt med våld, droger och etniska motsättningar. Ett land där framtiden ser allt mörkare ut. Slutcitat. Och 1998 så skrev Åkesson, citat: det måste till en förändring i hela samhället för att Sverige inte ska utvecklas till en multietnisk statsnation där svenskarna inte längre kan känna sig hemma i sitt eget land. Slutcitat. Han skrev även: visst kan ett multietniskt samhälle fungera, men då krävs en stark ledare som styr med järnhand. Är det så vi vill ha det? Du tar upp berikning, att de, det vill säga invandrarna, säkert kan berika med ett och annat. Menar du omskärelse, kvinnans värde, barnmisshandel eller pizza? Visst kan vi ta efter andra kulturer i viss omfattning, men genom att begränsa invandringen kan vi också sortera bort avarterna. Nej, det är du som måste inse sanningen om ett mångetniskt samhälle med hög brottslighet, droger, sjukdomar, rotlöshet, segregation, våld etc. Slutcitat. Åkesson bemöter också anklagelser om att SD skulle vara nazistiska med att skriva, citat: SD är en nationaldemokratisk rörelse, likt Frankrikes Front National, och tar avstånd från alla former av nazism, rasism, kommunism och andra odemokratiska irrläror. Däremot är vi övertygade om att ett mångkulturellt samhälle inte har samma förutsättningar som ett etniskt homogent samhälle att uppnå fred och demokrati. Det multietniska samhället har gång på gång visat sin oförmåga att bli ett fungerande samhälle. Exempel på detta är USA och Jugoslavien, för att inte glömma Sverige. Slutcitat.
Idag talar SD sällan om faran med det multietniska samhället. Däremot varnar man för mångkultur, en retorik som blivit vanlig i Europa. I praktiken är det dock samma sak. Det är inte amerikansk kultur eller någon svensk subkultur man är kritisk till, utan Åkessons etniska främlingars kultur. Så sent som 2014 upprepade Jimmie Åkesson sin teori om att ett etniskt pluralistiska länder inte är lika demokratiska som etniskt homogena i Ring P1. Det finns på YouTube att kolla upp. Rasismen bland riksdagsledamöterna. 2012 införde Jimmie Åkesson nolltolerans mot extremism och rasism i SD. Partiet har även uteslutit många företrädare eftersom de har sagt väldigt rasistiska saker. Det handlar dock inte om en verklig nolltolerans, eftersom de som utesluts antingen är folk som SD-ledningen vill bli av med av personliga skäl, såsom ledningen för SDU, eller som är oviktiga för dem, såsom lokala kommunpolitiker. Riksdagsledamöter och personer nära partiledningen kan se i princip vilken rasistisk smörja som helst utan att bli uteslutna. Riksdagsledamoten Jonas Åkerlund sa 2002 att han vill, citat, återsända 500 000 av de mest uppenbara och värsta parasiterna, alltså de som inte har något som helst skyddsbehov, slutcitat. Han sa också, citat, när någon grips så anser jag att vi bör köpa fängelseplatser i det land de kom ifrån, vare sig det första, andra eller tredje generationens invandrare, därför att det skulle skrämma dem. Ett par år i kurdiskt eller chilens fängelse, det skulle ta skruv. Och sedan anhörig utvisning naturligtvis. Ut med hela släkten. Slutcitat. Åkerlund var vid tillfället SDs första namn i Stockholm och blev 2007 vald till vice partiledare. 2009 avslöjades det att SDUs dåvarande ordförande Erik Almqvist och vice ordförande William Petzell med flera andra SDU-are hade sjungit till vit maktmusik av Fyrdung och Svensk ungdom samt en tonsedd version av nazisten Sven Olof Lindholms dikt Friheten leve. Lindholm var den som grundade nationalsocialistiska arbetarepartiet 1933. Almqvist och Petzell valdes året efter in i riksdagen. Almqvist kallade komikern Soran Ismail för blattelover och babbe, det senare ett rasistiskt skällsord från den främlingsfientliga nätrörelsen 2010 på Kungsgatan i Stockholm, som fick uppmärksamhet 2 år senare av Expressen i den så kallade järnrasskandalen. Han fick miljontals kronor av partiet för att lämna riksdagen och migrerade till Ungern. Med under järnrörsincidenten var Kent Ekeroth, det var hans mobil som förevigade det hela, som sedan valdes in i riksdagen och blev kriminalpolitisk talesperson. Hans rasistiska och extremistiska uttalanden och handlingar går inte att räkna. I blogginlägget EU vill ta in 50 miljoner afrikaner från 4 februari 2009 så skriver han, citat, varför tror du att muslimska och afrikanska länder trots deras enorma naturtillgångar är mer eller mindre misslyckade, både sett till ekonomisk utveckling och moralisk slump eller ett resultat av deras inneboende egenskaper? Om de inte lyckas i sina länder med alla deras naturtillgångar, varför skulle de lyckas här? Slutcitat. Ekeroth talar ofta och gärna om hur araberna är. Citat, bara en sån enkel grej som att förstå att araberna inte värderar livet, de drivs av ett hat, en önskan om döden, säger det mesta. Slutcitat. Citat, araberna är antisemiter, har alltid varit, slutcitat, och till citat, min historiekunskap är vida överlägsen din, som verkar tro på socialisternas och arabernas uppdiktade versioner. Det finns inte palestinier, utan endast araber som i sann muslimsk anda vill utplåna judar, västerlänningar och andra, slutcitat. Kent Ekeroth drog igång nätidningen Avpixlat som, citat, mitt egna initiativ och projekt, slutcitat, för att efterträda rasistsajten Politisk Inkorrekt, som han 2011 kallade för Sveriges viktigaste politiska blogg. Politisk Inkorrekt hade skrivit om zigenare med medföljd kleptomani och uppmanat sina läsare att kasta, citat, all bullshit om mänskliga rättigheter i kulturrelativismens namn åt sidan och ta itu med det ofrånkomliga konfrontation som tyvärr kan antyda ett storkrig likt det som kämpades för att förinta nazismen, slutcitat. Avpixlat beskrev sitt första inlägg att de reser sig ur stoftet av PI, politiskt inkorrekt alltså, med en del av PI-redaktionen intakt, och Ekeroth uppmanade sina bloggläsare att donera till sajten och skrev, citat, jag hoppas du kommer att följa Avpixlat så som du följde PI, jag vet att jag kommer göra det, smiley face. Slutcitat. Kent Ekeroth lånade ut ett personligt bankgironummer till sajten och samlade in hundratusentals kronor.
Och inte nog med det, i juni 2013 kunde Aftonbladet avslöja att Ekeroth i praktiken styrde Avpixlat genom täta kontakter med den anonyma redaktionen och skrev till dem i e-mail, citat, vi måste verkligen se till att kunna nå varandra samt att starta tidigare på eftermiddagen seriöst. Kom igen nu, gör sidan intressant och levande, just nu ser det dött ut. Lägg upp den här YouTube-videon istället för från riksdagen. Slutsitat. Ekeroth har även publicerat en debattartikel och gjort ett reportage åt sajten. Vad ägnar sig då Avpixlat åt? Väldigt många artiklar handlar om brott, mord, rån, våldtäkter och gängbråk. Men en gemensam nämnare är att invandrare, eller vad Avpixlats redaktionen misstänker är invandrare, har begått brotten. Själva namnet på sajten kommer från att de anklagar PK-media för att vitpixla mörkhyade som har begått brott. I december 2012 publicerades en artikel med rubriken SVT förmjukade Lucia-tittarna med kolsvart Lucia. I oktober 2015 hånade sajten Afrosvenskarnas riksförbund för att de kritiserat att endast vita ungdomar beskrivits som svenska i SVT. Och i december 2013 skrev en krönikör att, citat, roten till det pågående svenska skolförfallet är direkt kopplat till massinvandringen från muslimska och afrikanska länder vars skolsystem är direkt usla. Ju fler somalier som går i svenska skolor, desto mer lika de somaliska skolorna kommer naturligtvis som svenska skolorna bli. Slutcitat. Än värre blir när man tittar på Avpixlats kommentarsfält när anonyma skribenter har ägnat sig åt hets mot folkgrupp om och om igen, riktat mot muslimer, araber, afrikaner, zigenare med mera. Många av dessa kommentarer får stå kvar medan kritik mot Avpixlat väldigt ofta raderas. Jimmy Åkesson har sagt att ja, Avpixlat är den sunda delen av den sverigedemokratiska nätrörelsen, citat. Utan internet hade vi inte varit där vi är idag. Jag är väldigt tacksam för att de här människorna finns. Många av våra väljare anser att man inte uttrycker sanningar. Eller många väljare anser att man uttrycker sanningar där som andra medier inte gör, och det tycker jag är väldigt bra. Slutcitat. Kent Ekeroth har också vid flera tillfällen spridit avsnitt från podcasten Granskning Sverige, en nazistisk podcast som sprider rasbiologiska idéer. SDs chefsideolog Mattias Karlsson har ställt upp på en intervju åt Granskning Sverige och skrivit åt Avpixlat. Fria Tider är enligt Karlsson neofascistisk och sprider antisemitism. Och när Gustav Kasselstrand och William Hane från Ungdomsförbundet uteslöts ur SD våren 2015 var det bland annat med hänvisning till att de hade haft djupgående kontakter med Fria Tider. SD själva ligger dock bakom sidor på Facebook, så som Nu får det vara nog, som sprider Fria Tider artiklar och annat rasistiskt material. Stellan Bojerud kom in i riksdagen som ersättare 2010 och som ordinarie ledamot efter William Petzels tragiska bortgång 2012. Han skrev till partiledaren för Nazistiska Svenskarnas Parti på Twitter: jag ser att ni genomfört många aktiviteter till stöd för det svenska folket. Det är mycket bra. SDs presssekreterare Martin Kynänen hävdade att det var sarkasm men fick mothugg av Bojerud själv. Han bekräftade att han vet att Svenskarnas Parti är ett nazistiskt parti och tillade, citat, men när de gör något bra för svenskarna, då är det bra. Gör de något annat så är det dumt. Slutcitat. På frågan om vad för bra de gjorde så sa han, de har gjort uttalanden att de stödjer Sverige och svenskarna. Riksdagsledamoten Markus Wiechel skrev något väldigt hemskt om afrikaner som jag inte vill citera. Wiechel hade i sin tur ersatt Lars Isovara som hade spottat på en riksdagsfakt med utländsk härskomst, gjort grisljud och sagt, citat, sådana som dig vill jag inte ha med att göra, slutcitat. Notera att samtliga exempel ovan handlar om ren och skär rasism mot afrikaner, araber och romer. Därtill finns en ohygglig mängd exempel på hat mot muslimer, något som ofta undflyr rasiststämpeln eftersom muslim är en troskategori och inte en etnicitet. Med så mycket hat och motstånd mot etniska främlingar är det dock rätt så tydligt att många estets företrädare religionskritik grundar sig i unkna idéer om skillnad mellan vita och icke-vita folkslag och kulturer. Estets rasism är ingen hemlighet. Vi skulle kunna ge hundratals fler exempel på rasism om vi tittar på vad SD-företrädare i kommun- och landstingspolitiken har sagt. Allt ifrån att flyktingar ska skjutas med kulsprut på Öresundsbron till att invandrare och deras barn har lägre IQ. Inför valet 2014 avslöjades det att en tredjedel av alla SD-kandidater med öppna Facebook-sidor delade och gillade material från rasistiska och nazistiska tider. Såsom Nya Tider, Realisten, Motgift, Nordisk Ungdom och Fria Tider. Och enligt den så kallade nolltoleransen skulle de därmed uteslutas, vilket inte skedde. Dessa hundratals skandaler är inte olycksfall. Detta är människor som får förtroende inte bara av de som röstar på SD utan av SD själva då de företräder partiet. Inte heller är det så att skandalerna avslöjar SDs rasism som tidningsrubriker ibland påstår. Rasismen i SD är ingen välbevarad
hemlighet som skymtar lite då när någon av företrädarna säger något extra olämpligt. Nej, den står i öppen dager. Partiet är emot invandring från Somalia, Afghanistan och Syrien, men protesterar inte när den kommer från Finland eller USA. De är emot islam, men inte ateism, New Age eller asatro. De vill förbjuda romska EU-migranter att be om pengar på gatorna och hindra dem att komma hit, medan de betonar empati och omsorg när det gäller svenska nödlidande. De vill, citat, slå vakt om alla svenskars lika värde, slutcitat, som de skrev i partiet 1996. Citat, i första hand som ett intresseparti för svenskar, slutcitat, enligt detsamma 2003. SD själva förnekar förstås att deras organisation är rasistisk, precis som Svenskans parti och Ku Klux Klan också förnekat att de är rasistiska. Rasism är ju ingen bra PR. SD lyfter fram att de menar att vem som helst kan bli svensk oavsett etnicitet, om och endast om han eller hon assimilerar sig och citat av andra uppfattas som svensk, slutcitat. Och flera med utländsk bakgrund engagerar sig i SD, inte minst kristna som är mot muslimsk invandring. Men anta att SD motstånd mot invandring och mångkultur var färgblind utan hänsyn till etnicitet och biologi. Då borde väl mycket kritik ha riktats mot invandring från Polen som år 2014 var större än den från Somalia, Afghanistan eller Irak. Och stora protester borde väl då ha skett mot den amerikanska kulturella invasionen som relativt obehindrat har fått pågå i 70 år och som fullständigt förändrar svenska normer, livsstil och matkultur i grunden. Som sker inte, och vissa skulle hävda att det är för att de polska amerikanska kulturerna är så lika svensk kultur, men är de verkligen det? Polen är ett katolskt land med mycket mer konservativa värden än Sverige, på gott och ont. USA använder dödsstraff och bedriver krig i princip konstant och kännetecknas av en hel del girighet och stolthet, och det senare har vi i Sverige absorberat allt eftersom vi amerikaniseras. Nu hävdar jag inte att vi ska motsätta oss invandring eller mångkultur av något slag. Jag vill bara peka på inkonsekvensen i SDs retorik och politik om att de skulle vara rent invandringskritiska. Allvarliga problem finns i alla mänskliga kulturer, liksom dygder. Inom många muslimska kulturer finns starka traditioner av kvinnoförtryck, religionstvång och dödsstraff, men även av gästfrihet, nykterism och familjers omsorg av äldre. Som kristna ska vi kunna erkänna detta, utan att därmed hävda att islam eller andra religioner är sanna. Paulus skriver, när hedningar som inte har lagen av naturen gör vad lagen befaller, då är de sin egen lag trots att de saknar lagen. Romarbrevet 2:14. Och samtidigt påpekar han, du som undervisar andra, du lär inte dig själv. Du som predikar man inte ska stjäla, du stjäl. I vers 21. Har inte våra kristna västerländska civilisationer ägnat sig åt rejält mycket kvinnoförtryck, religionstvång och dödsstraff? Har inte de moderna individualistiska värdena som kännetecknar vår kultur gjort att vi övergivit gästfrihet, nykterism och familjers omsorg av äldre även inom kyrkan? Johnny Gilling, missionär för Iris Global i Sydafrika, sa till mig en gång att de varken försöker främja västerländsk kultur eller med hull och hål svälja afrikansk kultur, utan de vill tillsammans med sydafrikanerna upptäcka Guds rikes kultur. Svensk kultur kan inte vara basen för hur vi ska leva ens i Sverige. Det är vårt hävda svenskars syndfrihet. Vi behöver ödmjukt ta ut våra egna plankor och ögat och inse att inget folk egentligen är särskilt bra på att leva upp till Guds lag eller de mänskliga rättigheterna. Vi är alla syndare i behov av nåd och helgelse. Jag slutar där. Så det är några exempel på, som ni märker, ren rasism inom SD. Både historiskt och idag. Och som ni märkte, jag valde att inte ta upp rasismen bland kommunpolitiker och landstingsföreträdare. Inte för att det inte finns, för det bara överflödar av rasister. Utan för att jag vill visa på att nolltoleransen inte gäller i SD. Den gäller bara när det är folk som inte bryr sig om och när det är folk som käftar emot mot partiledningen. Men liksom, Kent Ekeroth sitter kvar och han är fullblodsrasist. Han hatar araber. Och det, som ni märker, så återkommer det här väldigt mycket med afrikaner, och det märks också på deras hatsajter, liksom att man tar fasta på folks hudfärg och liksom afrikaner och araber klumpas ihop. Det kom ju också en undersökning som visade att SD, alltså de som röstar och sympatiserar med SD, de vill till högre utsträckning än andra människor inte ta emot vård eller bo granne med eller ha en familjemedlem som antingen är muslim eller utländsk kristen. Det vill säga, det handlar inte om kultur och religion framförallt, utan de motsatte sig även om liksom en person som hette Ibrahim, som var religiös kristen, bodde granne med dem eller skulle ge dem vård eller
giftes in i familjen. Så det här är liksom symptomatiskt för SD som organisation och deras sympatisörer. Det går inte att missa att SD är rasistiska och de som röstar på och sympatiserar med SD har antingen inte fattat vad för organisation det är eller så är de själva rasistiska. Och rasism är vanligare än vi tror. Alltså Europa har en superrasistisk historia och den här bilden av att vi skulle ha gjort upp med den och att det liksom det var ett avslutat kapitel efter 1945 är absolut inte sann. Och det kan rasifierade berätta om i överflöd. Det verkar som att detta också, eller det är så att detta förstås har accelererat och stigit. Liksom rasismen har blivit ännu mer öppen, ännu mer genomträngande. Och det är så farligt. Så som kristen halleluja så ber jag emot det och ber att det inte ska bli ett nytt folkmord i Europa utan att den heliga ande ska hjälpa oss att omvända oss från dessa hemska idéer. Tack för att ni har tittat. Gud välsigne er. Hej då.